Jag hälsar på dig. Jag heter Wilhelm. Simon. Nothing really matters. Where would I be without my thoughts? Shh. Lyst till. I'm forever waiting for something new. My breath still escaping. Is this ending soon? It starts with a fire. Stopp, vänta. Vill är det du? Ja. Allting. Men jag tänker om dig. Och det är inte riktigt bra som Jag vill känna oss hemlighet.